Och alltså ska du få lite solkräm på dig nu då med manetskydd. Och det gäller ju då att du smörjer rikligt. Nu ska vi visa hur manetskyddet fungerar i verkligheten. Men först en kort teknisk genomgång. När maneten nuddar vår hud tror den att vi är ett byte. Då skjuts miljoner med små, små harpuner med gift ut från tentaklerna och in i vår hud. Det är då vi bränner oss. Krämen skyddar oss på olika sätt. Först och främst lägger den sig som en skyddande hinna på huden. Maneten tror då att vi helt enkelt är en annan manet och väljer att inte bränna oss. Sedan hindrar aktiva ämnen i krämen också själva funktionen som gör att harpunerna med gift kan avlossas. Nu när vi vet hur krämen fungerar i teorin ska vi se hur den fungerar i verkligheten. Det känns ju precis som vanlig solkräm. Ja, den går in jättesnabbt i huden. Sen är den ju mycket vattenresistent också, så den tål att badas med. Och nu ska jag vara säker. Ja, då kan du testa att stoppa ner handen här nu i akvariet. Det ska inte. Ja. Ja, det känns ingenting. Du bränns inte? Häftigt. Och är det här bara på röda maneter det funkar, eller är det på andra också? Nej, den funkar på alla slags brännmaneter. Däremot så kan man ju vara lite försiktig om man åker till Asien och stöter på de här riktigt giftiga maneterna. Det är svårt att garantera att man har smörjt in sig så mycket som man ska. Eller att man inte har råkat missa någon fläck på huden. Manetskyddet finns bara på apoteket. Välkommen in.